riktig snö som man kunde dra igång. Gott. Nu är det 200 lag som är anmälda med två förare i varje lag, så vi har alltså 400 förare på start idag. Och det ni ser just nu, det är förarna som rullar ner med sina maskiner, ställer upp de 200 cyklarna här precis framför depån. Förarna kommer springande ner för backen och fältet har spritt ut sig ganska snabbt här. Vi har i alla fall en löpare med blå hjälm längst fram. Och nu vinkas det febrilt utav kompisarna. Det är stora Sibylla-flaggor, det är skånska flaggor och det röda och gula är flaggor i alla färger. Så att det gäller ju att hitta, jag ser en del har ställt ut paraplyet också, det kan ju vara ett bra sätt. Och vi ska se här vem det är som kommer att vara för. Där har vi en cykel på gång i mål iväg och det är 116 som är snabbast iväg. 116 och det är Henrik Olofsson och Magnus Olofsson från Hästeholm. Och sen kommer de säkert i en enda lång rad. Och då går de alltså förbi varvverkningskuren. Och tvåa där är 187. De två hade fått ett försprång. Sen på den tredje plats är det 134. Så har vi nummer 17 som passerar förbi här. 160 och 199. Vi har redan en burka här precis. Nummer 41 som har gått till Bulten och Niklas Andersson och Peter Johansson i framme igen där. Och det var väl ingen höjdare i den här skrivbordan, men det är håll. Och jag har fortfarande förare som burkar ner och springer ner. Och vi tappar med fram till Bulten. Yeah.
116 som mest.